Persson på piano. Låten heter Fast View. Ge mig en varm applåd. Och nu är det dags för en favorit i repris igen. Där sitter in i personalrum och ska väl låta för sig.
det är dags för ett fikastubb. Om det så är det sista vi gör, så är det fikastubb. Hoppas inte eleverna stör, nu är det mitt i veckan, det är dags för fikastubb. Nej, vad är det här? Mitt i fikat nu igen. Hej Sissel, har du Lars där? Ja, nu är det så här att Lars äter inte de viktigaste målen på dagen nu. Och han kan inte bli död. Stoppa och i ljus, det tog en massa gott. Man kopplar av ihop och mustar i sig något. Vi snackar skit om allt och alla och inte nöd. Nu är det fikastubb. Det är svårt att lära tackla, så under fikastubb. Blir det kaffe med katt, nu är det katt innan lunch och det är dags för fikastubb. Nu ska vi bygga upp med kaffe, tycker ni inte det? Jo, ska det. Ja, har vi inga kex förresten? Nej, vad synd. Ja, så nöjer jag mig med kaffe. Nej, vad är det här? Vem har tagit det sista kaffe nu då? Har man inte läst i reglerna? Man kan fylla på när det har tagit slut. Tänk att man alltid ska få göra allting själv. Nu är det slut på dagen, det är dags för fikastubb. Nu ska du bygga upp med lite kaffe, tycker ni inte det?